Allt börjar därifrån när vi satt och funderade att hur ska vi få ut vårt brand, alltså på hela Norden. För att organisationen är ju över 90 år gammal och vi har massor med föreningar runt om i Finland och vi har hur mycket som helst verksamhet och så här. Men det är ändå på något sätt så tror jag inte att folk vet egentligen så mycket om Pohjola Norden. Och jag tror liksom på det där att där som folk är så ska vi föra vår verksamhet. Det är svårt att locka folk idag att komma på evenemang, men då ska vi vara där. Och här är ju liksom ett bra exempel på ett köpcenter där människor rörs och kommer och de tvingar sig att stanna när vi blockerar deras väg. Så det är nu liksom grundtanken med det här. Och det är ju det som är pop-upen som var lagat. Att här var någonstans så att de hade just en pop-up också och de sålde några kläder. Och det är ju den där grejen att du kommer och så försvinner du. Och då är liksom, det är liksom en tuff grej det. Och sen klart det där liksom den här strömsfilisen liksom, att det är ju det vi vill lyfta fram, att liksom nordiskt samarbete, att jobba inom nordiska grejer, så är liksom, det är trevligt, det är Strömsö. Och förstås att folk ska få upptäcka nya artister också som vi har, alltså, som är från hela Norden, så ja. det är ju jättekul för många orter i Finland som inte har sett dem förr. Ja, definitivt, att sen när vi får också till andra orter, liksom Kuopio och så här, som tycker jag det är viktigt att förmedla också den där liksom artistskaran från de andra nordiska länderna. Och också film och annat. Hur har förberedelserna för den här följetongen sett ut hittills? Stress. Men det här är du bättre på, för du har fixat det. Ja, det är ju att man får göra allt ett manus och det är så pass mycket programpunkter som vi har. Så att det är fyra artister och så är det folk som berättar om sin verksamhet och sådär. Så, där. Så att vi har ganska mycket att fixa under en dag när allt ska hända sådär. Välkommen lämmen till Dervetun Suomen tasavallan presidentti Tarja Halonen. Kiitos Fredrik ja kaikki rakkaat kansalaiset. Älä tee hampelijalle. Ja, det har varit mycket, men det här är ju första liksom pop-upen, det här nu i Åbo. Så att det behövs säkert lite finjustering efter det, men det har varit roligt, det har varit jäkligt roligt, alltså verkligen. Helt super. Ja, men det känns ju väldigt bra att vara här i Åbo och jag tror att det här kommer att bli superroligt. Alltså det kommer inte att bli helt sjukt bra det här. Det är liksom, Turun Sanomat skrev att vi kör nordiskt med Strömsöfilis. Det är liksom ledstjärnan. Och sen vi hade sloganen, nu kör vi. Det blir bra.